så vill jag önska dig en riktigt god jul. För nu är det äntligen julafton. Och jag hoppas att du har följt våra julkalender där vi har fått besöka massa olika sammanhang och lyssna på fantastisk skönsång och musik på dem från olika håll och kanter. Men jag kan också lova dig att just nu blir det ingen sång, i alla fall från min sida. Men jag vill önska dig allt gott och jag vill tända ett ljus. Ett ljus som ju, ja, ni vet, det är ju så man gör nu så här på julafton. Och det är ju viktigt att komma ihåg också varför vi gör det. För det gör vi ju faktiskt för att påminna oss om ljuset som kommer till världen. Jesus Kristus som är världens ljus som fördriver allt mörker. Och så vill jag dela julevangeliet med dig. Berättelsen om hur Gud blir människa. Hur inkarnationen äger rum. Vi läser julevangeliet från Lukas evangeliets andra kapitel. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hördes till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran, men ängeln sa till dem: var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var det tillsammans med änglarna en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra: låt oss gå in till Betlehem och se vad som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och som fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se allt var som det hade sagts dem. Amen. Så vill jag med den hälsningen om Guds omsorg där Gud sände sin enda son till jorden för din och min skull, för att komma till jorden och visa värdet utav mänskligheten, utav den här världen, det sammanhang som vi tillsammans finns i och delar. Den hälsningen, med den vill jag önska dig en riktigt god och välsignad julhelg. Allt gott, ha det riktigt bra.